Kära förebedjare, i det här budskapet så kommer jag tala utifrån Hesekiels första kapitel om andens förtärande eld. Det var ju det här kapitlet som var utgångspunkten till Rolf Wiströms bok Guds plan för Norden. Och det här är någonting som vi fortfarande väntar på att Gud ska göra som svar på våra böner. Och därför är det så aktuellt med att tala just om det här kapitlet. Jag ska börja med att läsa den här profetian igen som Rolf Wiström skrev ner i boken Guds plan för Norden som kom ut för 70 år sedan nu drygt, 1952 första gången, och som fortfarande som sagt var väntar på sin fullbordan. Och det är den kallelsen som Gud har lagt på våra hjärtan att få se den gå i fullbordan. Det var ju det som Herren också talade till mig om 1977, och det var sedan det som blev bekräftat genom vår norske broder Gunnar Brudel i 2006. Så det visar bara att det här är någonting som ligger och väntar fortfarande på sin uppfyllelse, och det enda sättet det kommer att uppfyllas på, det är genom våra böner, våra rop till Herren. Så låt mig säga lite grann om det här då, men först så ska jag läsa Rolf Wiströms profetia ifrån Guds plan för Norden. Över Nordens länder ligger ett lysande moln med Guds kraft. Gud kallar människor idag att bli kanaler för denna kraft. Det är Nordens kallelsestund. Gud lägger ansvaret på oss för Europas avkristnade länder. Vi har korset i våra flaggor. Gud vill att vi ska uppleva korsets kraft i våra liv och ge den vidare till Europas längtande miljoner. Och så avslutar Rolf Wiström med att skriva i den här profetian: kristenheten ska åter få uppleva den helige andes makt och ledning. Nya stora skaror av lydiga redskap ska åter draga ut dit anden leder, och Guds plan ska förverkligas med hast. Det är så här att det här bygger då på det som står i Hesekiel, det första kapitlet här, speciellt i vers 4 och vers 12. Innan jag kommenterar det så vill jag bara säga att det här kapitlet är ett kapitel som handlar om Guds härlighet. Det står det i den sista versen i kapitlet, i den sista meningen, eller sista versen, så står det: skenet syntes runt omkring som bågen i skyn en regnig dag. Detta var den syn som liknade Herrens härlighet. När jag såg den följa ner på mitt ansikte och jag hörde rösten av någon som talade. Så började Herren tala till profeten. Och sedan avslutas det här i tredje kapitlet, där det står så här att i vers 12: anden lyfte mig upp och jag hörde bakom mig ljudet av ett väldigt dån. Lovad vare Herrens härlighet i hans boning. Så det är alltså ett kapitel som beskriver det som Hesekiel fick se när det gäller Herrens härlighet. Och det är den här härligheten vi ber om att Gud ska uppenbara i församlingen i den sista tiden återigen. Och i kristna sammanhang så läser man ju naturligtvis Apostlagärningarna, det andra kapitlet, om det som hände på pingstdagen. Och det är också ett kapitel som ni alla vet som handlar om eld. Jag läser ifrån Apostlagärningarna 2. När pingstdagen hade kommit var det alla samlade. Det var tillsammans, det var i endräkt. Då kom plötsligt från himlen ett dån som när en våldsam storm drar fram, och det fyllde hela huset där de satt. Tungor som av eld visade sig för dem och fördelade sig och satte sig på var och en av dem, och det blev alla och det blev uppfylld och det uppfylldes alla av den helige ande och började tala främmande språk
allt eftersom anden ingav dem att tala. Och så hoppar jag ner här till vers 16. Det är detta som är sagt genom profeten Joel. Och det ska ske i de sista dagarna, säger Gud. Jag ska utgjuta av min ande över allt kött. Era söner och era döttrar ska profetera. Era unga män ska se syner och era gamla män ska ha drömmar. Ja, över mina tjänare och tjänarinnor ska jag i de dagarna utgjuta av min ande. Och det ska profetera. Jag ska låta under synas uppe på himlen och tecken nere på jorden, blod, eld och rök. Solen ska vändas i mörker och månen i blod innan Herrens dag kommer, den stora och härliga. Och det ska ske att var och en som åkallar Herrens namn ska bli frälst. Så det var ju det som hände på pingstdagen i Jerusalem när anden föll över lärjungarna. Och det är något som också Joel skriver om ska hända i den allra yttersta tiden. Den här andeutgjutelsen började i Apostlagärningarna 2. Men vi ser också av texten att det är kopplat till Herrens dag, det vill säga den yttersta tiden, att vi kan förvänta återigen ett mäktigt utgjutande av den heliga ande. Det är det här vi längtar efter, det är det här vi ropar till Gud om, och det är därför som vi har den här bönerörelsen. Och vi ska inte ge upp förrän vi får se andens eld falla igen som på pingstdagen i Jerusalem. Sverige, Norden ska återigen få uppleva en ny pingst. Ja, det är vad vi ber om. Så låt mig nu börja att kommentera härifrån Hesekiel kapitel 1, som alltså handlar om Guds härlighet. Den som kom på pingstdagen så att folket samlades när en våldsam storm kom fram. Och det här handlar väl vers 4 om här nu i Hesekiel 1. Jag fick se en stormvind komma. Men så står det att den kom norrifrån. Och det var utifrån det här som Gud talade till Rolf Wiström och sa att Guds verk i den sista tiden i Europa, den kommer att börja utifrån Nordens länder. Den ska komma norrifrån för att vända tillbaka till Jerusalem där det började en gång. Jag fick se alltså en stormvind komma norrifrån. Ett stort moln med flammande eld och det omgavs av ett sken. Mitt i skenet syntes något som var likt glänsande metall. Jag stannar där. Det här alltså molnet, det handlar om ett moln med, som det står här, flammande eld. Och det är det här som är så viktigt att vi förstår, att Gud vill sända andens eld i den sista tiden för att bränna allting som är av trä, hö och strå. Det här är någonting som jag inte säger lättvindigt, men det här är någonting som är en verklighet och som är, kommer att vara en smärtsam process när Herren ska rena sin församling. Låt mig gå till Malaki bok, där vi läser i det tredje kapitlet ifrån vers 1. Malaki kapitel 3 och vers 1. Se, jag ska sända min budbärare och han ska bereda vägen för mig, och den Herre som ni söker ska plötsligt komma till sitt tempel. Förbundets ängel som ni längtar efter, se, han kommer, säger Herren Sebaot. Men vem, det här jag ville betona här, vem kan uthärda den dag då han kommer? Och vem kan bestå när han uppenbarar sig? Ty han är som en guldsmeds eld och som en tvättares såpa. Likt en guldsmed ska han sätta sig ner och rena silvret. Han ska rena Levi söner, luttra dem som guld och silver, så att de kan bära fram åt Herren en offergåva i rättfärdighet. Då ska offergåvorna från Juda och Jerusalem behaga Herren som i forna dagar och gångna år. Jag ska komma till er och jag ska hålla dom. Och det är faktiskt det här som ursprungligen Hesekiels första kapitel handlar om. Det är den domen som kom över det första templet.
när Guds härlighet uppenbarade sig för att förstöra det som var av orenhet. Jag vill också läsa ifrån första Korinthierbrevet kapitel 3. Om det som Paulus skriver där ifrån vers 10. Efter den nåd som Gud gav mig har jag som en kunnig byggmästare lagt grunden och en annan bygger nu på den. Men var och en bör se till hur han bygger. Till någon annan grund kan ingen lägga än den som är lagd. Yeshua Messias, Jesus Kristus. Om någon bygger på den grunden med guld, silver och dyrbara stenar eller med trä, hö och halm, så ska det visa sig vad var och en har byggt. Den dagen kommer att visa det eftersom den uppenbaras i eld. Och hur vars och ens verk är ska elden pröva. Gud kommer att rena sin församling i den sista tiden för att ha en församling redo inför honom när han kommer. Och det kommer att ske genom Guds renande eld som kommer att bränna upp allting som är av trä, hö och halm som det står här i folkbibeln. Så det här är någonting som vi kan förvänta. Det som inte består av guld, silver och dyrbara ädelstenar. Det som kommer ifrån himmelen, det som är Herrens verk. Det kommer att brinna upp i församlingen i de sista tiderna. Det kommer en stormvind norrifrån, ett flammande moln. Ett stort moln med flammande eld som kommer att komma över församlingen. Och vänner, det kommer att vara en smärtsam process, precis som det står i Malaki, som kommer att göra bönen till en överlevnadsfråga för oss. Vi kommer inte att klara oss utan ett stark gemenskap med Herren i daglig bön. Vi kommer att behöva Guds kraft som aldrig förr för att kunna gå igenom den här luttringselden som kommer att komma i den sista tiden. Och sen läser jag vidare här nu i Hesekiel 1 i den femte versen. Och mitt i elden syntes något som liknade fyra levande väsen. Det som såg ut som människor. Det här beskrivs också sedan i vers 13 och 14. Jag ska läsa de verserna också. Till utseendet liknade väsena eldsglöd som brann likt facklor medan elden rörde sig fram och tillbaka mellan dem. Den gav ett sken ifrån sig och blixtar for ut ur elden. Väsena skyndade fram och tillbaka som blixtar. Vi bara säger här, Gud kommer att resa upp eldsvittnen i den sista tiden i Nordens länder som svar på bön. Det är människor i andens prästtjänst, Levis söner, som kommer att bära fram offer som behagar Gud i renhet. De som har gått igenom andens luttring genom Guds eld som har fallit över deras liv och bränt upp det som är utav trä, halm och hö. Vänner, det är det här som vi längtar efter och beder om, att dessa eldsvittnen som har gått igenom en luttrings- och reningsprocess ifrån allting utav kött, allting utav eget, så att det bara är Gud som står fram med sin härlighet i deras liv. Halleluja. Ska läsa nästa vers också, det som kommer att karakterisera de här väsenna, de här tjänarna, eldsvittnen som Gud kommer att resa upp. Det är ju det som vi beder om, jag talade för två veckor sedan om Gideons 300 män. Halleluja. Som Gud kommer att släppa lös i den sista tiden. Det är dessa eldsvittnen. Och det står så här. Och varje väsen hade fyra ansikten.
Och vart och ett av dem hade också fyra vingar. Med de här vingarna så kunde de röra sig upp ifrån marken, upp emot det himmelska. De kommer inte att vara bundna utav det som är det jordiska. De kommer att leva ett övernaturligt liv i den heliga ande. Inte genom människas kraft eller styrka ska det ske, utan genom min ande, säger Herren. Det här beskrivs också sin, de här ansiktena. Ansiktena som ju uppenbarar deras karaktär, kan man säga. I vers 10 så står det så här: deras ansikten liknade människoansikten, och alla fyra hade lejonansikten på högra sidan. På vänstra sidan hade alla fyra tjuransikten, och alla fyra hade örnansikten. Så de hade alltså en karaktär både av att vara människor, att vara lejon, att vara tjurar och att vara örnar. Och det här är enligt många teologer det som karakteriserar de fyra evangelierna som vi har, som talar om Jesu tjänst när han kom första gången. I Lukas evangelium så framstår han som människan, han som var mänsklig. I Matteus evangelium så är han lejonet av Juda med sin konungsliga härlighet. I Markus är han likt tjuren som var en trogen tjänare som utförde med hast det som Gud hade bett honom att göra. Och sen har vi Johannes evangelium som visar på hans profetiska tjänst med uppenbarelsen, precis som örnen som flyger högt i himmelen. Och det här visar alltså att de här väsena, de här tjänarna som vi ber om, de kommer att tillsammans representera hela Messias fullhet. Hela Herrens härlighet kommer att uppenbaras i de här. De har blivit fullt mogna, vuxit upp in till Messias fullhet. Ska vi titta på det här i Efesierbrevets fjärde kapitel och vers 13. Tills vi alla når fram till enheten i tron och kunskapen om Guds son, till en sådant mått av manlig mognad att vi blir helt uppfyllda av Messias. Halleluja! Det är sådana Herrens tjänare som ska uppträda i den sista tiden som apostlar, profeter, evangelister, herdar och lärare. Halleluja! Vi ska gå tillbaka i Hesekiel 1 och så läsa vers 7 här också. Deras ben var raka. Låt mig stanna här. Det alltså handlar om att de står väldigt stadigt upprättade. De står starka i Herren. Paulus skriver ju i första Korinthierbrevet 10 att den som står måste se till att han inte faller. Och i Hebreerbrevet 12, låt oss gå dit snabbt också, i vers 12 och 13. Det skriver Hebreerbrevets författare så här: styrk därför kraftlösa händer och svaga knän. Gör stigarna raka för era fötter så att den fot som haltar inte går ur led utan istället blir botad. Halleluja! Upprättade, helade människor som står stadiga och kraftigt i Herrens väldiga styrkas kraft. Det är vad det handlar om här i vers 7. Deras ben var raka. Och så står det, och deras fötter liknade fötterna på en kalv. Och det, alltså fötterna, glänste som skinande koppar. Jag ska säga någonting om det. Alltså koppar, det är någonting som i Bibeln står som en symbol för försoning. De här Guds tjänarna som kommer att träda fram, de kommer att stå i försoningens tjänst. Andra Korinthierbrevet kapitel 5. Det vi läser här nu, det Paulus skriver om detta med försoningens ämbete som vi har fått. Det ska vi bedja om, vänner, att det här kommer att bli en verklighet i dessa tjänares liv. Det står i vers 19 och 20. Ty Gud var i Messias och försonade världen med sig själv. Han tillräknade inte människorna deras överträdelser, och han har anförtrott åt oss
försoningens ord. Vi är alltså sändebud för Messias. Det är Gud som förmanar genom oss. Vi ber å Messias vägnar, låt försona er med Gud. Ja, det är det budskapet som kommer att gå ut genom dessa Herrens eldsvittnen som han kommer att resa upp. Prisa vare Herren. Vers 8 sedan i Hesekiel så står det: de hade människohänder under sina vingar på alla fyra sidorna. Alla fyra hade ansikten och vingar. Så det var människohänder, står det här, under vingarna. Det här handlar om ödmjukhet, att bli ödmjuka tjänare, precis som det står om Herren i Filipperbrevet, andra kapitlet. Jag måste läsa det också här, Filipperbrevets andra kapitel. Det är många bibelversar, försök att slå upp dem sedan när du har lyssnat färdigt här, om du inte kan följa med snabbt i din egen bibel. Filipperbrevet 2, vers 5. Var så till sinne som Messias Yeshua var. Fastän han var till i Guds gestalt, så räknade han inte tillvaron som Gud som segerbyten, någonting att hålla fast vid, utan utgav sig själv genom att anta en tjänares gestalt då han blev människa. Han som till det yttre var som en människa ödmjukade sig och blev lydig ända till döden, döden på korset. Han sa till sina lärjungar: människosonen har inte kommit för att låta sig betjänas, utan till att tjäna och ge sitt liv för många. Och genom apostlarnas händer stod att många under och tecken utfördes ibland folket. Det är dessa tjänande vittnen och förkunnare som tjänar i ödmjukhet. Det är det som människohänderna här handlar om i den här versen som vi läste här, vers 8, att de alla hade människohänder. Så ska vi läsa vidare i vers 9 här, och jag ska också läsa vers 11, hoppa över 10 just nu. Deras vingar slöt sig till varandra, och när det gick behövde det inte vända sig om, utan det gick alltid rakt fram. Så var det med deras ansikten. Deras vingar var utbredda upp till. Varje väsen hade två vingar som de rörde vid varandra med, och två som de täckte deras kroppar med. Och sen står det ju i vers 13 också hur det var liksom att elden rörde sig fram och tillbaka mellan dem. Vad handlar det här om? Det här handlar om en enhet i den helige andes eld och kraft, där allt kött har blivit förtärt utav andens eld i våra liv. Och då kommer vingarna att sluta sig till varandra. De kommer att röra vid varandra så att de kan röra sig i andens enhet tillsammans som en enda kropp. Halleluja! Det är denna andens enhet vi beder genom andens förtärande eld. Och det står att de med två av sina vingar så täckte de sina kroppar. Det vill säga, de med två vingarna så rörde de sig vid varandra. Rörde de sig vid varandra alltså. Och med två, de hade fyra vingar. Och med två av dem täckte de sina kroppar. De rörde vid varandra, men de täckte sig själva. Det här handlar om ödmjukhet. Att man inte vill framhäva sig själv. Vi ska bevara andens enhet, står det i Efeserbrevet 4. Genom att vi, vers 2, var ödmjuka och milda på allt sätt. Visa tålamod och ha fördrag med varandra i kärlek. Och var ivrig att bevara andens enhet genom fridens band. Tycker jag ser det här med den här ödmjukheten. Att de täcker sina egna kroppar med två utav vingarna. För att med de andra två röra vid varandra. Andens fullkomliga enhet utifrån ödmjukhet genom fridens band. Halleluja. Och så läser vi sen i Hesekiel 1 och vers 12. Prisa var Herren, det är så underbart. De gick rakt fram. Dit anden ville gå, dit gick det.
och när de gick behövde de inte vända sig. Och likadant står det i vers 20, dit anden ville gå, dit gick de. Och julen lyfte sig tillsammans med dem, för väsenas ande var i julen. Jag ska tala lite grann mer om det om en stund. Men här alltså talas det om att de gick helt och hållet på andens ledning. Dit anden ville gå, dit gick de. Och det är ju precis det som Rolf Wiström då skrev om i boken Guds plan för Norden. Nya stora skaror av lydiga redskap skall återdraga ut dit anden leder. De ska vara ledda inte av mänsklig vishet, utav egna tankar eller ambitioner, utan vara helt och hållet ledda utav den heliga ande. Och det står också att de kommer att göra det genom att alltid gå rakt fram på Herrens raka vägar. De kommer inte att vika av ifrån ordet, vare sig till höger eller till vänster. Prisa vare Herrens namn. Ska hoppa ner nu till vers 14. För som bakgrund vill jag läsa vers 14 först. Väsna skyndade fram och tillbaka som blixtar. Halleluja. De kommer att vara snabbfotade, de kommer att vara rörliga genom den heliga ande och dyka upp där anden leder dem till att vara. Och sedan så står det från vers 15, men när jag såg på den så fick jag se ett hjul på jorden bredvid väsena med de fyra ansiktena. Det såg ut som om hjulen var gjorda av något som liknade krysolit, och alla fyra var likadana. Ett hjul tycktes vara inuti ett annat hjul, så att det kunde gå åt alla fyra hållen utan att vända sig. Hjulringarna, här kommer det nu i vers 18. Hjulringarna var höga och skrämmande, och på alla fyra av hjulringarna fullsatta med ögon runt omkring. Det här handlar om, alltså på hebreiskan, så de här hjulen, det är egentligen en beskrivning på en typ av änglar, precis som det finns serafer, keruber, så finns det också på hebreiska det som översätts ordagrant med hjulen. Så att det här handlar om andevarelser, alltså från Guds härlighet, som kommer att vara den drivande kraften bakom de fyra väsena som då representerar Messias fullhet genom de femfaldiga tjänstegåvorna. Och om de här hjulen då, så står det att hjulringarna de var fullsatta med ögon runt omkring. De kommer att ha andens fulla uppenbarelse. De kommer att inte vandra i mörkret, så att säga, utan de kommer ha andens ljus och ha insikt och vishet i allt det som Gud vill att de ska göra. En sån vaksamhet också till att kunna avslöja sådant som behöver avslöjas. Halleluja, det är det här som det handlar om med de hjulringarna fulla utav ögon. Och så ska jag hoppa ner här nu till vers 24 och 25. Ja, det här är så underbart, vänner, för det är det här vi längtar efter. Jag ska läsa här nu. När det gick lät ljudet av deras vingar i mina öron som bruset av stora vatten. Likt en allsmäktiges röst, ett väldigt dån, likt dånet från en här. När det stod stilla så höll det sina vingar sänkta. Och en röst hördes från himlavalvet över deras huvuden där det stod stilla med sänkta vingar. Så alltså det här, de kommer att låta Herrens mäktiga röst komma fram i vår tid. Gud kommer att tala, precis som det står i Jeremia 22 och vers 29. O land, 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 hör Herrens ord. Det är liksom som bruset av stora vatten. Det är det dånet från en stor här som kommer att proklamera Herrens ord. Och vi vet från Uppenbarelseboken att
Herrens röst, den liknar dessa brusande vattendån. Och jag vill läsa här nu psalm 29, den 29:e psalmen om Herrens röst som ska höras genom dessa förkunnare. Och jag är så längtande efter att få se det här som Gud har talat om både i sitt ord och genom profeter i gångna tider. Psalm 29 från vers 1, en psalm av David. Ge åt Herren, ni Guds söner, ge åt Herren ära och makt. Ja, inget kött ska få förhärliga sig i Herrens armé. Ge åt Herren hans namns ära, tillber Herren i helig skrud. Det kommer att vara en helig skara av Herrens tjänare. Och så står det sen här nu om Herrens röst ifrån vers 3. Herrens röst ljuder över vattnen. Det är vatten en bild på folkskarorna. Gud, den härlige, dundrar Herren över de stora vattnen. Herrens röst är mäktig. Herrens röst är majestätisk. Ja, vi ska få höra den återigen i Nordens länder och över hela Europa. Prisat vara Herrens namn. Herrens röst bryter ner cedrarna. Herren bryter Libanons cedrar i stycken. Det här handlar om att ödmjuka sådant som är stolt och upphöjt inför Gud. Han får Libanon och Sirion att hoppa som kalvar, som unga vildoxar. Herrens röst klyver luften med flammande eld. Den här rösten vi ska bedja om att den går ut i den sista tiden. Herrens röst kommer öknen att bäva. Herrens kommer Kadesh öken att bäva. Herrens röst får hindarna att föda. Skogens klädnad rycker han bort. I hans himmelska boning förkunnar allting hans ära. Herren satt på sin tron när syndafloden kom. Herren tronar som konung för evigt. Herren ger makt åt sitt folk. Herren välsignar sitt folk med frid. Ja, den makten kommer att komma till Guds folk genom Herrens röst som kommer att dundra mäktigt genom dessa Herrens eldsvittnen och tjänare som Rolf Wiström såg i den här synen, den profetiska uppenbarelsen han fick och skrev i boken Guds plan för Norden. Det är det vi väntar på, det är det vi längtar efter, det är det vi beder om. Tack till alla er som står med i trogen bönetjänst för detta. Vi vill se denna andens fullkomliga enhet genom Herrens eldsvittnen som är enade i Herrens förtärande eld där allt kött har blivit förtärt utav Herrens kraft. Halleluja. Vi ska läsa, jag har ytterligare en sak kvar här ifrån innan jag säger amen, ifrån Hesekiels första kapitel här. Och det är väl kanske också klimax och det underbara här. Vers 26. Ovanför valvet, över deras huvuden. Ja, vad var det som fanns över dem? Jo, då syntes något som liknade en tron gjord av safirsten. Vänner, när Herrens ord går ut så kommer Guds härlighet, Guds tron, hans herravälde, hans rike att uppenbaras ibland oss. Herrens röst när den ljuder genom sina förkunnare, sina tjänare som proklamerar Herrens ord. Så det, över deras huvuden alltså syntes någon som liknade en tron gjord av safirsten. På det som liknade en tron satt en gestalt som såg ut som en människa. Och jag såg något som liknade glänsande malm, omgivet runt omkring av något som liknade eld från det som tycktes vara hans höfter och ända uppåt. Och neråt från det som såg ut att vara hans höfter såg jag något som såg ut som eld, omgiven av ett sken. Guds tron alltså. Det här talar om att Messias, Yeshua, Jesus Kristus, kommer att vara trona över de här förkunnarna som kommer att gå ut med Herrens ord, där Guds röst kommer att ljuda mäktigt i den sista tiden. Halleluja!
Låt oss läsa Apostlagärningarna, bara hänvisa till det. Det första kapitlet, den allra första versen. Och vill jag bara ta fram vad som står där. Lukas skriver så här: i min förra skrift, käre Teofilus, skrev jag om allt som Jesus gjorde och lärde. I noten här i folkbibeln så står det en annan översättning: allt det som Jesus började göra och lära. Och Apostlagärningarna beskriver det som Jesus, den uppståndne, förhärligade, som sitter på faderns högra sida i det himmelska, på Guds tron i härlighet. Det han sedan fortsatte att göra och lära genom sina apostlar. Vänner, apostlagärningarna skrivs fortfarande. Och det är det vi ska bedja om nu, det som han ska fortsätta att göra och lära i vår tid, i Nordens länder, ja, över hela Europa, genom sina förkunnare och tjänare, apostlar, profeter, evangelister, herdar och lärare. Dessa eldsvittnen, över dem så kommer Jesus själv, Messias, att trona och vara den som de står helt under hans herravälde. Inte under mänsklig vishet, inte utav människors organisation, utan direkt under huvudet som är Messias själv. Han kommer att trona över dem när de har fått bli renade och luttrade i andens förtärande eld, dessa eldsvittnen. Det är de som sedan kommer att uppenbara Guds härlighet. Jag läser igen då den sista versen. Skenet syntes runt omkring mig som bågen i skyn en regnig dag. Det var den syn som liknade Herrens härlighet. När jag såg den föll jag ner på mitt ansikte och jag hörde rösten av någon som talade. Låt oss bedja, vänner. Kära himmelske Fader, tack för att den här synen som du gav till Rolf Wiström för 70 år sedan om ett mäktigt verk ifrån Nordens länder. En stormvind komma norrifrån, ett moln av flammande eld som ska rena din församling, löttra och noga rensa dina tjänare till dess att de kan bära fram offer som behagar dig. Herre, vi beder om dessa luttrade, renade förkunnare, eldsvittnen som du reser upp, Herre, och som ska gå rakt fram. De ska stå stadigt och starka, inte backa för någonting. Och de ska gå rakt fram utan att vika av vare sig till höger eller vänster. Och du ska trona över dem. Och andens fullkomliga enhet ska manifesteras i den förtärande elden av allt som är trä, hö och strå i din församling. Du ska noga rensa din loge. Herre, vi ber om detta andens renande verk, Herre, som kommer att få oss att falla ner på våra ansikten inför dig i fullkomlig både ödmjukhet och underordnande under ditt herravälde, där du kommer att trona över oss. Herre, jag prisar dig för varje bedjare som står med i den här kallelsen att bedja till dess att din härlighet uppenbarar sig igen över Nordens länder. Du har ju lovat att du ska utgjuta av din ande över allt kött i de sista dagarna. Låt oss få se det igen. Låt Nordens länder få en ny pingst. I Jesu välsignade namn ber vi om detta. Amen, amen, amen. Gud välsigne dig. Jag ber att bönens ande ska gripa tag i dig som vill vara med att be fram detta andens verk, att vi kan föda det fram genom outsägliga suckar och vånda, där vi är som en barnaföderska som ska föda fram denna sista generation av Herrens eldsvittnen. Gud välsigna dig. Sprid gärna detta till fler som vill bedja för våra nordiska länder. Glöm inte att om du vill att det ska sprida sig snabbare på internet är budskapet, så klicka på tummen upp och för den gärna vidare till fler. I
Gud välsigna dig. Tack för att du står med i bönen. Shalom. Vi är så tacksamma till var och en av er som stöder vårt växande bönarbete ekonomiskt. Alla sätt att ge i de olika länderna hittar du på vår hemsida norden714.com. Glöm inte att prenumerera, ringa klockan och dela vidare. Vi vill nå ut till så många som möjligt. I dessa osäkra tider utökar vi nu till nya plattformar och som podcast på SoundCloud och iTunes. Se beskrivningen nedan hur du kan gå igenom en gratis böneskola och bli en del av 10 000 bedjare för andligt genombrott och väckelse i Nordens länder. Gud välsigne dig.